Jag ska ange och tolka funktionens k- och m-värde, så det är lika bra att jag skriver vad det är för någonting. Jag kan börja med k-värdet, det är ju siffran före x-et och det är minus 200. Och m-värdet är lika med den här siffran som inte har någon variabel efter sig. Så det är då 3000. Och vad är det här då? Jo, m-värdet talar om att loppet är 3000 meter långt. Så loppet är 3000 meter långt. Och det här k-värdet talar om hur mycket närmare målet kommer. Och det betyder att hon springer alltså 200 meter varje minut, eftersom målet kommer 200 meter närmare varje minut. Så jag skriver så här då att avståndet till målgång minskar med 200 meter varje minut. Och man kan också tolka det här som att Sara springer 200 meter per minut. Med hastigheten kan vi skriva här också. 200 meter per minut.